Ni som kör Volvo kanske känner igen den här modulen. Det här är Volvo On Call. Och det som händer är att man får ett meddelande om att batteriet tar slut. Och sen ska man byta batteriet. Och sen river man av kontakten med vidhängande pads från kretskortet som är där inne. Oops! Kan du fixa det där? Ja. Vi kör. Okej, vi kör. Först har vi konstaterat att det är 2 hållare som ska hålla fast själva kontaktdonet som är avrivna. Och sen så är det ett antal minipads med 2 strömförsörjningar och en datalina som har gått på lunch. Och sen så ser det där ut som ett litet jordplan också. Så att nu ska vi visa hur man reparerar som en pro. Open sesame. Så. Lite lim här. Har någon testat att limma den? Eller? Så. Nu ska vi ta bort. Ja. Det funkar inte med lim. Måste löda. Ja, den här lim funkar inget bra. Install.
Okej, så padsen är tillbaka limmade, det är stödled, nya kontakter och nu är det bara att sätta tillbaka själva. Bara sätta tillbaka den där. Så. Nya batteri. Ja just det, nytt batteri är bra. Sen Sådär. Då är det bara att vänta tills det där härdar. Sen är det bara att stoppa in kontakten och be kunden komma och hämta. Bra jobbat Patrick! tack.